uppblåst en värd, en värd en elva att väcka uppblåst elva, en vecka i streck ett hov en check ett streck en hov, ett ägg en ägg en check själva en släkt en kära tryckt kära släkt, tryckt att själva ett verk en verk, en, hjärna, en gjort, gjort. hjärna kol, kol en jul men, men att hemma ett hjul Gäst. En gäst. Hemma. Att åka. Åttkantig. Att stå. En åker. En å. En skål. En lax. En köksväxt. Läskig. Att fuska. En droskkusk. Typisk. Ett stall. En präst. Ett kvastskaft. Att putsa. Att sitta. Att ställa. Ett skepp. En sjöman. Att sköta om. Att sjunka. En sjuksköterska. Att sjunga. En sommar. Att sälja. En semla. Somrig. Att samla. En säl. Ett löv. Att röra. Att ränna en granne en regnrock att glöda en pappa att passa en papperskorg kass ett pepparkorn att packa fläsk flat en farfarsfar Ful. Att flyga. En fluga. Vi kom hem till. Bordet hade dukats. Vi satte oss i soffan. Lagar sällan mat. Min yngre syster. Rörde sig snabbt. Han lät påsen stå kvar. Mer stressad än vanligt. Hade inte märkt. Det är många som bor i. Tjejen i lägenheten under. Vek blixtsnabbt ihop. Tvätt i tvättstugan. Han gick in i hissen. En känsla. Då slog det honom både äpplena och körsbären. Var på besök i... Smör i degen. Min berömda smulpaj. Då åt Paula en bit. Ovanligt, men gott. Vi hade glömt. Hos min kompis. En och annan. Innan de stängde. Såg förskräckt ut. Hon skrattade högre än jag. Om hon ville ha påtår. Vad gör du? Allt möjligt. Efter ett tag. Min tyska farmor. Förklarade för. Stirrade intensivt på. Vi beställde varsin. Jag skjutsade min bror. Att lära känna varandra. Det tar fem timmar. Närmaste bensinstation. Att åka på semester. Snabbare än vanligt. Hade gått sönder. Sedan en månad. Att låna hennes bil. Bor vid havet. Den ena sötare än den andra. Frågade jag mamma. Min katt skulle få ungar. För var dag som gick. Jag tog på mig. Att hålla mig vaken. Mamma väckte mig. Vaknade jag av... Varje morgon. Det tog ungefär... Jag ville så gärna... Ta på mig rocken. Försenad, men lycklig. Jag hade bråttom. Jag gick ner. Vi tejpade ihop. På en galge på balkongen. Men där hängde den. Har ramlat ner. Retar mina kompisar mig. En begagnad soffa. Större än. Lät oss inte åka med. Vad skulle vi göra nu? Av en slump. Vi insåg. Vilken tur! Något liknande. En kompis. Vi ringde runt. Du har ett fint leende. Jag tycker att du är trevlig. Vill du ha något att dricka? Jag gillar dig. Vilket fantastiskt väder! Får man plocka bären? Är de giftiga? Finns det älgar här? Vilken spårvagn går till skärgården? Gå av vid centralstationen. Var kan vi köpa biljetter? Ursäkta, jag har en fråga. Jag letar efter Andra Långgatan. Ingen är så stark som hon. Han är stolt som en tupp. Hon är äntligen frisk igen. Hjälmen skyddar huvudet. Kedjan är gjord av stål. Han har ett svärd i handen. Han var modig redan som barn. Han håller upp en sköld. Niklas Bergström. Anna Granqvist. Alice Björkdal. Stefan Eklöv. De leker vid bäcken. Han fiskar i ån. Hon badar i sjön. Skogen är mörk. Vi bestiger ett berg. Vi simmar mot strömmen. Nere i dalen finns en å. Ni går igenom en björklund. Till jul har vi en gran, en gren, ett löv. Det finns många björkar i Sverige. En kvist. Jag har en lind i trädgården. Ekar kan bli väldigt stora. En lilja. En björn. En ros. Ett lejon. Heter alla svenskar Svensson? Det vanligaste efternamnet är Andersson. Hennes förnamn är Anna. Jag heter Grankvist i efternamn. Om du måste ställa in din resa får du pengarna tillbaka. Vill du välja själv var du vill sitta? Platsreservation ingår i priset. Du kan boka om biljetten upp till en timme innan tågets avgång. Misstänkt Att spärra ett kort Så snart som möjligt En stulen plånbok Att anmäla en stöld Ett försäkringsbolag Ursäkta, kan jag få salt och peppar, tack? Vill ni prova husets plankstek? Tyvärr, jag äter inte kött. Har ni något vegetariskt? Vi har bokat ett bord för sex personer. En pizza och en sallad att dela på, tack. Är det ägg i grönsakspajen? Vad kostar den gröna jackan? Vi svenskar betalar alltid med kort. Jag behöver en ny tröja och nya byxor. Jag letar efter en ljusblå skjorta. Har ni den i storlek 48? Ska vi hitta på något? Vad säger du om att åka på utflykt? Vi kanske kan gå på det nya konstmuseet. Jag vill hellre gå på fotbollsmatch. Det här är Eva. Vad kul att du kunde komma! Trevligt att träffas! Har du träffat Fadi? Grattis på födelsedagen! Vill du ha något att dricka? Genomförbar. Att komma fram till något. Att kritisera. Att förverkliga något. En projektplan. Att brainstorma. Varför har du sökt den här tjänsten? Jag gillar att ha många bollar i luften. Jag letar efter nya utmaningar. Hur skulle du beskriva dig själv som person? Att följa upp något. Att ha insikt i något. Att vara övertygad om något. Högsta prioritet. Att kalla till ett möte. Att vara involverad i något. Bästa hälsningar, Sofie på marknadsavdelningen. Angående din fråga om ersättning ber jag dig kontakta ekonomiavdelningen. Mikael är ansvarig för arbetsmiljön. Vi ber att få återkomma under veckan. Mycket att göra. Att säga till. En fikarast. I helgen. Att ta det lugnt. Fint väder. Hej! Jag ringer från advokatfirman Johansson och Löv Ett ögonblick, så ska jag titta efter. Jag kopplar dig till leveransavdelningen. Ha en fortsatt bra dag. Att åka skidor. Att åka skridskor. I fjällen. En blåbärssoppa. Första gången. Lycka till! Att gå i mål. Ett sportlov. Ett konditori. En tradition. En semla. Grädde. Mandelmassa Mjölk Mjöl Året runt Ett nyårslöfte En nyårsafton Att inte stressa Att börja träna Ett skaldjur Ett fyrverkeri Att sluta röka en lyxig middag. Ett julbord. Köttbullar. God jul. En julklapp. En julskinka. En glögg. En jultomte. En julgran. Pepparkakor. Att värma upp. En natt. En sång. Att sjunga. Ett luciatåg. En lucia. En lussekatt. Godis. Mörk. Mysig. Att titta på tv. Ljus. Ett ljus. Att tända. Fredagsmys. Jag har tandvärk. En läkare. Jag mår dåligt. En tid. Ett recept på verktabletter. Ett sjukhus. Jag har ont i huvudet. Stängt. En visning. En legitimation. Öppettider. Är det tillåtet att fotografera? Fri entré. En rabatt. Kan du tala lite långsammare? Var hittar jag närmaste bankomat? Mataffären ligger bredvid apoteket. Gå rakt fram till korsningen. Var måste jag stiga av? Den gäller 24 timmar. Hur kommer jag dit? En biljett. En hållplats. Du byter till buss 44. Tur och retur. Var kan jag växla pengar? Nu kan du slå in din pin-kod. Ett kreditkort. En bankomat. Var kan jag ta ut pengar? Kontant eller med kort. Vad kostar det? En dalahäst. En glass. Jag skulle vilja ha en glass. Ett vykort. Har ni frimärken? Är kaffet med påtår? Ett specialerbjudande. En kopp kaffe. Jag tar en kanelbulle. Hur mycket blir det? Det är jämnt. Kan jag få betala, tack? Notan, tack. Kan jag få en stekt fläskfilé? En öl, tack. Vad önskar du att dricka? Köttbullarna är slut för idag. Finns det ett ledigt rum? Jag skulle vilja ha ett enkelrum. Jag har bokat ett enkelrum. Badrummet är inte rent. När är frukosten? Vad kostar ett dubbelrum? Är det vår stuga? Kan vi hyra en båt? Det ligger en båt vid bryggan. Var kan jag köpa det? Inga problem! Var är nyckeln? Kom in! Hade inte märkt. Det är många som bor i. Tjejen i lägenheten under vek blixtsnabbt ihop. Tvätt i tvättstugan. Han gick in i hissen. En känsla. Då slog det honom. Både äpplena och körsbären. Var på besök i. Smör i degen. Min berömda smulpaj. Då åt Paula en bit. Ovanligt, men gott. Vi hade glömt. Hos min kompis. En och annan. Innan de stängde. Såg förskräckt ut. Hon skrattade högre än jag. Om hon ville ha påtor. Vad gör du? Allt möjligt. Efter ett tag. Min tyska farmor. Förklarade för. Stirrade intensivt på. Vi beställde varsin. Jag skjutsade min bror. Att lära känna varandra. Det tar fem timmar. Närmaste bensinstation. Att åka på semester. Snabbare än vanligt. Hade gått sönder. Sedan en månad. Att låna hennes bil. Bor vid havet. Den ena sötare än den andra. Frågade jag mamma. Min katt skulle få ungar. För var dag som gick. Jag tog på mig. Att hålla mig vaken. Mamma väckte mig. Vaknade jag av. Varje morgon. Det tog ungefär. Jag ville så gärna. Ta på mig rocken. Försenad, men lycklig. Jag hade bråttom. Jag gick ner. Vi tejpade ihop. På en galge på balkongen. Men där hängde den ha ramlat ner retar mina kompisar mig en begagnad soffa större än lät oss inte åka med vad skulle vi göra nu av en slump vi insåg vilken tur något liknande en kompis Vi ringde runt. Du har ett fint leende. Jag tycker att du är trevlig. Vill du ha något att dricka? Jag gillar dig. Vilket fantastiskt väder! Får man plocka bären? Är de giftiga? Finns det älgar här? Vilken spårvagn går till skärgården? Gå av vid centralstationen. Var kan vi köpa biljetter? Ursäkta, jag har en fråga. Jag letar efter Andra Långgatan. Ingen är så stark som hon. Han är stolt som en tupp. Hon är äntligen frisk igen. Hjälmen skyddar huvudet. Kedjan är gjord av stål. Han har ett svärd i handen. Han var modig redan som barn. Han håller upp en sköld. Niklas Bergström. Anna Granqvist. Alice Björkdal. Stefan Eklöv. De leker vid bäcken. Han fiskar i ån. Hon badar i sjön. Skogen är mörk. Vi bestiger ett berg. Vi simmar mot strömmen. Nere i dalen finns en å. Ni går igenom en björklund. Till jul har vi en gran. En gren. Ett löv. Det finns många björkar i Sverige. En kvist. Jag har en lind i trädgården. Ekar kan bli väldigt stora. En lilja. En björn. En ros. Ett lejon. Heter alla svenskar Svensson? Det vanligaste efternamnet är Andersson. Hennes förnamn är Anna. Jag heter Grankvist i efternamn. Om du måste ställa in din resa får du pengarna tillbaka. Vill du välja själv var du vill sitta? Platsreservation ingår i priset. Du kan boka om biljetten upp till en timme innan tågets avgång. Misstänkt Att spärra ett kort Så snart som möjligt En stulen plånbok Att anmäla en stöld Ett försäkringsbolag Ursäkta, kan jag få salt och peppar, tack? Vill ni prova husets plankstek? Tyvärr, jag äter inte kött. Har ni något vegetariskt? Vi har bokat ett bord för sex personer. En pizza och en sallad att dela på, tack. Är det ägg i grönsakspajen? Vad kostar den gröna jackan? Vi svenskar betalar alltid med kort. Jag behöver en ny tröja och nya byxor. Jag letar efter en ljusblå skjorta. Har ni den i storlek 48? Ska vi hitta på något? Vad säger du om att åka på utflykt? Vi kanske kan gå på det nya konstmuseet. Jag vill hellre gå på fotbollsmatch. Det här är Eva. Vad kul att du kunde komma! Trevligt att träffas! Har du träffat Fadi? Grattis på födelsedagen! Vill du ha något att dricka? Genomförbar. Att komma fram till något. Att kritisera. Att förverkliga något. En projektplan. Att brainstorma. Varför har du sökt den här tjänsten? Jag gillar att ha många bollar i luften. Jag letar efter nya utmaningar. Hur skulle du beskriva dig själv som person? Att följa upp något. Att ha insikt i något. Att vara övertygad om något. Högsta prioritet. Att kalla till ett möte. Att vara involverad i något. Bästa hälsningar, Sofie på marknadsavdelningen. Angående din fråga om ersättning ber jag dig kontakta ekonomiavdelningen. Mikael är ansvarig för arbetsmiljön. Vi ber att få återkomma under veckan. Mycket att göra. Att säga till. En fikarast. I helgen. Att ta det lugnt. Fint väder. Hej! Jag ringer från advokatfirman Johansson och Löv Ett ögonblick, så ska jag titta efter. Jag kopplar dig till leveransavdelningen. Ha en fortsatt bra dag. Att åka skidor. Att åka skridskor. I fjällen. En blåbärssoppa. Första gången. Lycka till! Att gå i mål. Ett sportlov. Ett konditori. En tradition. En semla. Grädde. Mandelmassa mjölk, Mjöl Året runt Ett nyårslöfte En nyårsafton Att inte stressa Att börja träna Ett skaldjur Ett fyrverkeri Att sluta röka en lyxig middag. Ett julbord. Köttbullar. God jul. En julklapp. En julskinka. En glögg. En jultomte. En julgran. Pepparkakor. Att värma upp en natt en sång att sjunga ett luciatåg en lucia en lussekatt godis mörk mysig att titta på tv ljus ett ljus. Att tända. Fredagsmys. Jag har tandvärk. En läkare. Jag mår dåligt. En tid. Ett recept på värktabletter. Ett sjukhus. Jag har ont i huvudet. Stängt. En visning. En legitimation. Öppettider. Är det tillåtet att fotografera? Fri entré. En rabatt. Kan du tala lite långsammare? Var hittar jag närmaste bankomat? Mataffären ligger bredvid apoteket. Gå rakt fram till korsningen. Var måste jag stiga av? Den gäller 24 timmar. Hur kommer jag dit? En biljett. En hållplats. Du byter till buss 44. Tur och retur. Var kan jag växla pengar? Nu kan du slå in din pin-kod. Ett kreditkort. En bankomat. Var kan jag ta ut pengar? Kontant eller med kort. Vad kostar det? En dalahäst. En glass. Jag skulle vilja ha en glass. Ett vykort. Har ni frimärken? Är kaffet med påtår? Ett specialerbjudande. En kopp kaffe. Jag tar en kanelbulle. Hur mycket blir det? Det är jämnt. Kan jag få betala, tack? Notan, tack! Kan jag få en stekt fläskfilé? En öl, tack! Vad önskar du att dricka? Köttbullarna är slut för idag. Finns det ett ledigt rum? Jag skulle vilja ha ett enkelrum. Jag har bokat ett enkelrum. Badrummet är inte rent. När är frukosten? Vad kostar ett dubbelrum? Är det vår stuga? Kan vi hyra en båt? Det ligger en båt vid bryggan. Var kan jag köpa det? Inga problem. Var är nyckeln? Kom in! Jag heter Astrid. Hej! Tack så mycket! Varsågod! Kan du tala lite långsammare? Jag förstår inte. Tack för hjälpen! Ursäkta, jag förstår inte. Jag talar bara lite svenska. Kan du upprepa det? Har du något tips? Jag vill besöka Stockholm. Vi kan hyra en bil. Vart ska vi åka? Hon säger att hon är bra på poker. Det är de som ska gifta sig. Kände du någon som kan tala indonesiska? Peter berättar att han ska åka till Norrbotten i sommar. Ängelholm är en stad där det ofta är bra väder. Menar du att han verkligen känner kungen? Öland har många stränder där man kan bada. Vilka kommer till konserten? Vilka är dina barn? Vilken billig biljett! Med vem gick du på konserten? Vilket konserthus är det? Vem av barnen är ditt? Lilla Petra? Vilka bra konserter! På vilken rad sitter vi? Vad vill du äta? Vilka kan tala svenska? Joel och Katja! Vad heter du? Vilka biljetter köpte du? Vilket fint väder! Vem är det? I vilka städer har du varit? Festen var mycket rolig. Många drack kaffe på festen. Många tycker om gravad lax. Trapphuset var mycket fullt med människor. Man har födelsedag en gång om året. Flera gånger i veckan skickar jag mejl till våra nya medlemmar. Han ser en pjäs en gång i veckan. Han ropar på mig minst en gång i timmen. Receptionisten svarar på de nya bokningsförfrågningarna minst tio gånger om dagen. En gång i månaden skriver journalisten en teaterrecension. Snart börjar gudstjänsten. Lisa går in i kyrkan. Lasse går in i musikaffären för att prata med expediten. Han gick in på bion och köpte biljetter. Gå rakt fram till hotellet. Jag väntar på restaurangen bredvid. Så kommer du till flygplatsen. Ta tunnelbanan. Åk vägen mot vandrarhemmet och sväng sedan till höger. Hon är släkt med kungen. Jag bryter av pennan. Bakom dig står en stor björn. Han lider av sömnbrist. Affären är inte öppen efter lunch. Är du med eller mot mig? Framför allt måste vi arbeta mot rasism. Han kämpar för fred. För mig behöver du inte vara rätt. Hennes ring är gjord av guld. Om du är här före klockan fem hinner vi dricka en kaffe. Jag står mittemot dig. Mittemot posten ligger affären Ica. Bland barnen finns bara en pojke. Före torsdag måste jag få tillbaka bilen. Måste du snarka så högt? Ja, det måste jag. Är du Robert? Ja, det är jag. Får man röka här? Nej, det får man inte. Kan du se din syster? Ja, det kan jag. Ville du inte ha en öl? Jo, det ville jag. Har du inte arbetat som clown? Jo, det har jag. Var du på VM i fjol? Nej, det var jag inte. Jag åkte skidor i våras. I morse. I påskas. I våras. I tisdags gick jag på bio. Då. Han skrev ett mejl i morse. Hade du lektion igår? Ja, igår kväll. I påskas var vi i Riksgränsen. I kväll. För fem minuter sedan. De bodde i Göteborg i fjol. Då jobbade han på sjukhus. I dag. Förra veckan var jag sjuk. I två år. I tisdags. I år. För tio minuter sedan regnade det. I sommar. I fjol denna vecka förra veckan nu i natt i jul igår. de har monterat möblerna långsamt stolen ser skön ut dagen är varm kvinnan är vacker vi målade lägenheten snabbt. Är Öresundsbron längst i Europa? Malmö är större än Lund. Den är i alla fall längre än Ölandsbron. En kort frisyr är mest praktisk. Island är minst i Norden. Är Henning Mankels böcker mer spännande än Lisa Marklunds? Hennes andra bror Sam är yngst av syskonen Andersson. Kajser yngre än sin bror Hans. Är Danmark mindre än Sverige? Men han är inte sämre än sina klasskamrater i svenska. Henrik är sämst i klassen i matte. Malmö är störst i Skåne. Är slatan bättre än Henrik Larsson? Ja, slatan är bäst. Annas barnbarn är sött. Håkan har ett nytt jobb. Huset är blått. Walter är ett vilt barn. Bordet är vått. Mormor har grått hår. Lejonet är trött. Pernilla säljer ett litet vitt bord på loppis. Mitt barnbarn är mycket intelligent. Brödet är hårt. Kan du hjälpa mig att hitta bra verktyg? Är tidningarna gratis? Jag vill gärna köpa ett äkta pärlhalsband. Han säljer gammaldags möbler. Lila gardiner. Vilken dålig smak de har! Min lilla dotter gillar rosa kläder. Har du sett min röda bil? Det starka teet har min fru kokat. De nya kapporna hänger i skyltfönstret. Vi har tyvärr inte kvar den bruna kavajen. Har du sett den gula pennan? Den sura magen kommer från för mycket kaffe. Jag tar den söta koppen där, tack. Släng bort de dåliga äpplena, är du snäll. Han säljer sin lilla samling. Han köper de mönstrade slipsarna. Det fula nattlinnet i skyltfönstret kostar tusen kronor. De billiga möblerna kommer från min gamla lägenhet. Peters dyra tavla är försäkrad. Katarinas stora familj är här. Jag måste stryka de vita skjortorna. Lugn och orolig. Många gamla hus är vackra. Husen i Stockholm är gamla och vackra. Gammal och ung. Jag har också två trevliga kompisar. Kompisarna är trevliga. Himalaya har många höga berg. Bergen i Himalaya är höga. En gammal stad. Många gamla städer. Vacker, fin och ful. Ett litet land. Många små länder. Ett gammalt ägg. Många gamla ägg. Rolig och tråkig. En vacker dag. Många vackra dagar. Där ligger ett kilo färska apelsiner. Apelsinerna är färska. Trevlig och otrevlig. Vi gör roliga dagsutflykter. Dagsutflykterna är roliga. Sverige har många små sjöar. Sveriges sjöar är ofta små. Jag gillar inte tråkiga dagar. Dagarna är tråkiga. Ett varmt land. En stark flicka. En sur citron. En varm dryck ett billigt äpple en söt efterrätt en kall lunch en stor restaurang ett dyrt vin Hanna hälsar på en kollega som är sjuk. Arne skriver på ett arbetsavtal. Pia, vad tycker du om ditt jobb? Pia tycker om sitt jobb. Sune skriver på tavlan. På mässan hälsar jag på en ny kund. När? Den läste jag i fjol. Har du druckit kaffe idag? Ja, det har jag. Har Lukas gått än? Ja, det har han. Har du varit i Norrland? Ja, det har jag. När? I julas var jag där. När? Han gick för en halvtimme sedan. Har du läst Mio min Mio? Ja, det har jag. När? Jag drack en kopp i morse. Jag hette Karlsson tills jag gifte mig. Sedan dess har jag hetat Hedin. I morse hade jag magont. Jag har haft magont hela dagen. Jag såg Petri i morse. Har du sett Sonja? Tog du min kopp precis? Vem kan ha tagit den? Igår försvann min hund och nu har även min katt försvunnit. Igår vann jag i tennis. Idag har jag inte vunnit någonting. Jag kom hem sent igår kväll. Carola har inte kommit hem än. Han flydde från sitt hemland för två år sedan. Det är många som har flytt därifrån. Igår duschade jag. Idag har jag också duschat. I fjol höjde regeringen skatten. I år har de inte höjt skatten. Igår lämnade jag barnen på dagis. Idag har jag också lämnat dem på dagis. Förra månaden nådde vi målen. Denna månad har vi inte nått dem. Jag läste Brandvägg i julas. Har du läst den? I tisdags tänkte jag på dig. I dag har jag också tänkt på dig. Att komma. Kom. I dag ger jag dig en kyss. Igår gav jag dig också en kyss. I dag sitter jag i soffan. Igår satt jag också i soffan. I dag är jag glad. Igår var jag inte glad. Att böra. Borde. Att ljuga ljög. I dag kom jag hem. Igår kom jag också hem. I dag finns det färska bananer. Igår fanns det också färska bananer. Att ge gav. Att göra gjorde. Att vilja ville. Att bli blev. Idag ljuger jag mest hela tiden, igår går jag också.